Alltså, jag kommer från en vetenskaplig, ingenjörsvetenskaplig akademi som egentligen fyller 100 år nästa år, så att vi har varit intresserade av den här frågan om sanningar och vetenskap och forskning och att sprida gedigen kunskap i samhället i 100 år ungefär. Och gör det fortfarande. Och varför gör vi det? Alltså, om man tittar på vad som händer just idag i samhället, alltså det finns ju väldigt många sådana som man kallar alternativa sanningar, och det är väldigt lätt att bli förlorad, alltså på något sätt bli lurad av den typen av information som låter som vetenskaplig sanning men som ändå inte är det. Och hur ska man veta då vilken typ av sanning är det som man ska tro på? Och vi grundar allt som vi gör med vetenskaplig forskning och vetenskaplig fakta, och det betyder att alltså titta på den vetenskapliga metoden som gör att alltså man först och främst planerar väldigt noga sina forskningsfrågor, så att man försöker i förväg titta på olika typer av tankefel som kan förstå om man ska göra ett, testa någon sanning. Och sen gör man försök, man måste repetera försöken så att man ser att man inte har gjort någonting fel i själva försöket. Och sen måste resultaten publiceras, och det är jätteviktigt att de vetenskapliga resultaten som föreslås som sanning då granskas av andra forskare, så att de kan också testa samma hypotes. Och om flera och flera forskare kommer till samma slutsats, då närmar oss vi sanningen. Och det är den här typen av vetenskaplig metod som man ska försöka granska. Har den där sanningen som påstås vara sanning tagit fram med vetenskaplig metod? Det är det IVA står för, och det är därför vi är med på kampanjen. Tack för det. Jag skulle bara vilja ställa en fråga. Du sa att det finns vetenskapliga sanningar som inte... Tola, jag pratar med dig. Du pratar om vetenskapliga sanningar som inte är sanningar. Vad skulle det kunna vara? Alltså det är såna pseudovetenskapliga forskningar, alltså man kan, det är många, på många sätt man kan hamna fel. Alltså till exempel man kan säga att okej, om jag tittar liksom att du och du gör på det sättet, räcker det att säga att alla ni också gör på samma sätt? Det kan liksom handla om mängden av data liksom. Hur stor mängd data behöver man innan man kan säga att det generellt kan man tillämpa någonting? Och det är många studier där liksom man tittar på ett 10 stycken människor och säger att okej, men människor beter sig på det här sättet till exempel. Det är just sådana tankefel och sånt som man inte liksom använder den här vetenskapliga metoden. Och jag tror att det är jätteviktigt att alltså, till exempel lärarutbildningen ska basera sig på forskning, så att läraren kan undervisa eleverna i skolorna baserat på vetenskaplig metod, trots att man inte handlar om forskning i skolan. Det är jätteviktigt att titta på metoden. Tack så mycket.